E-Type och Melinda sätter ner foten, slår tillbaka mot intima ryktet, blivit jordens snack. 2 månader har snart gått sedan Martin, E-Type, Eriksson och Melinda Jacobs välkomnade deras lilla dotter. Men på senaste tiden har ett rykte börjat gå om paret mitt i bebisbubblan. Nu slår paret själva emot uppgifterna. Det har blivit jordens snack i Vadstena, berättar E-Type för Amelia. Lyckan är stor för Melinda Jacobs och kärleken Martin, E-Type, Eriksson. I slutet av januari välkomnade de deras älskade lilla dotter, Isadora, och sedan dess har paret njutit för fullt av den underbara bebisbubblan. Ted Gärdestad, flickidolen som blev kär i kärleken. Men vilka var kvinnorna i hans liv? Hur formades han av dem? Och varför tog varje relation slut så snabbt? Lyssna på Nöjeslivets nya podcast här. Paret har dessutom haft fler anledningar att fira deras kärlekslycka under den senaste tiden. I början av november förra året meddelade Melinda och Martin att de förlovat sig. På deras respektive Instagram publicerade de bilder från det romantiska frajeriet. Och när Martin ställde sig på ett knä fanns det ingen tvekan hos Melinda, som gav ett rungande ja. En kväll i överraskningens tecken, med närvarande själar av vänner och familj, gick han ner på knä. Med skakiga ben svarade jag ett självklart ja, skrev Melinda in ett kärleksfullt inlägg då. Men även om den första tiden som nyförlovade och nyblivna föräldrar har kantats av mycket glädje, har paret också drabbats av bakslag. Melinda Jacobs om svåra förlossningen. En tid efter dotterns födelse öppnade Melinda upp om hur förlossningen inte riktigt hade blivit som hon hade önskat. Den började väldigt bra och lugnt, men på slutet gick det väldigt fort. Det blev ett snabbt avslut på grund av att varken jag eller bebisen mådde bra. Ja, det var väldigt tufft, har hon sagt i en tidigare intervju med Motherhood. Dessutom berättade Melinda att hela familjen blev sjuk kort efter dotterns nedkomst. Nästan alla i familjen har varit sjuka. De små barnen är riktigt krassliga med hög feber och förkylning. Så ja, det blev en rivstart här hemma så fort vi kom hem från BB. Men vi myser tillsammans och tar dagarna som de kommer, sa hon då. Men mitt uppe i allt detta har också paret nåtts av ett intimt rykte om dem. Martin E-Type Eriksson och Melinda Jacobs om ryktet. Det är i en intervju med Amelia som Melinda och Martin öppnar upp om uppgifterna kring att de ska separera. Det var efter att det kom fram att Martin behåller sitt nyköpta hus i Bromma och dessutom tillbringar en hel del tid där som det började spekuleras i deras uppbrott. Men nu vill paret en gång för alla slå tillbaka mot ryktena och förtydliga att de fortfarande bor ihop. Alltså, jag bor ju här. Jag bytte 200 kvadratmeter studio mot 3 kvadrat i ett pannrum i Vadstena. Det är ju något som drar när man gör det, berättar E-Type för sajten. Det har blivit jordens snack i Vadstena att vi redan har separerat, men det är exakt tvärtom. Jag flyttar hela min verksamhet hit för att vara så nära det bara går. Var rädd om er Martin och Melinda. Ta hand om er. Följ oss gärna på Instagram, klicka här för att komma till oss på Nöjeslivet.
Artikeln E-Type och Melinda sätter ner foten, slår tillbaka mot intima ryktet, blivit jordens snack, är skriven och publicerad av Nöjeslivet.